Hej alla kofotar! Ska vi prova den? Ha! Den smällde! Jag har fått reda på vad kris betyder. Det betyder. Så. Det där är mitt nya intro. Så ungefär så ska jag göra i varje video. Ja. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you